Tennis Magazine Hockey Allsvenskan så ger vi oss ut på en häftig hockeyresa tillsammans med Lotta Wessne, pappa till BIK Karlskoga-stjärnan Daniel Wessne. Marie Hallman har fått följa med på en av hans åtskilliga resor. Resan med Viasat 5 går också vidare den här aftonen. De bästa spelarna ska premieras och de gör det i Viasat 5 med våra experter och hockeysverige.se. Och så naturligtvis kommentarer, analyser kring Djurgårdens 5-2-seger i mötet med Mora. Peter Kalosch, sista målskytt för Djurgården som tog viktiga poäng och hänger på där uppe i toppen. Harald Lyckner var kvällens expert, han stannar kvar naturligtvis. Och Patrik Ven har kommit hit, tränare för Mora. Vi väntar på Tony Sabel. Vi kör igång med dig så länge, Patrik. Hur besviken är du efter en sån här förlust på Hovet? Nej, men man får inte släppa fem mål. Det handlar om. Det är alldeles för enkla mål vi släpper. Två gånger de kommer från hörn in på mål. En gång har de tre retur innan de petar in böcker mellan benen på målvakten. Och 1-1 powerplay och 1-1 kontring. Det har varit inne lite för länge där. Våran F3 tjuvar och pinchar framåt så det blir en 3-2 för dem och gör mål på det. Så att vi måste vara lite mer rutinerade i och ligga på rätt sida i defensiven. Och då gör de liksom inte fem mål. Jag tycker spelmässigt återigen är vi minst lika bra som Djurgården. Vi får egentligen bara ett enda riktigt powerplay. Det förstår jag faktiskt inte. Jag brukar inte kritisera domaren, men ett powerplay är otroligt mycket fasthållningar och hakningar som Djurgården får använda sig av. Givetvis de är ett äldre rutinerat lag och spelar på det viset, men den typen av hockey är ju egentligen inte acceptabel mer, men här verkar det vara det andra gången som det är så här, tycker jag. Hur jobbar man med det under matchen för att hitta rätt nivå? För spelarna var irriterade. Vi såg att Patrik Andersson tog 10 minuter där för misskontakt i första perioden. Nej, vi coachar och jag och Ragge försöker lugna ner dem här och försöker åka ännu mer skridskor så att de får den här tvåan som jag tycker de skulle haft många, många gånger. Men står det still och de håller i, då syns det inte så väl. Men åker det mycket skridskor som Viksten och de här gjorde idag, då kan de ofta få en tvåa på det. Men vi är lite fundersamma försvarsspelet. Bara för en dryg vecka sedan så nollade ni Malmö, vann 3-0. Sen släppte ni 6 mot Oskarshamn och så 5 här på Hovet. Vad beror det på som du ser det? Nej, det är ju det här att vi inte ligger på rätt sida. De här två matcherna som du nämnde mot Malmö låg på rätt sida hela tiden. De kom aldrig in på kassen utan vi låg på försvarssida, hade klubbar på puck hela tiden. Och då hade vi inte i vissa lägen idag och inte i sista matchen hemma. Du får rätta mig om jag har fel, men lite grann som jag ser det så har ni för få naturliga centrar. Anser jag försvunnit när Tobbe nu var sjuk idag så är det egentligen bara Jonte som är naturlig center. Och centern hjälper ju ofta försvararen i egen zon och det är jättebra i anfallszon. Men är det inte det som saknas i egen zon, ha en stark defensiv center som hjälper backarna och rensar runt kassen och alltihopa där? Och du var ju den typen själv, Harald. Jag kommer ihåg när jag var grabb och satt och tittade på dig. Absolut, jag håller med om det. När Tobbe försvinner blir ju det här centerspelet lite tunnare. Speciellt som du säger i egen zon. Men vi har ju ett system där du ska kunna spela center eller ytterforward och vinna pucken ändå. Men absolut, en center är mer van att gräva ut puckarna i hörn eller i slott eller vart det än är då. Jag menar, Sonny får kliva in som center idag. Zäta får spela center. Westerling är ju van vid det, men för mig är han ju inte en riktigt naturlig center och stark på djupet där. Ja, det håller med, absolut. Så att, visst är det tungt, men vi har ju 6 spelare borta idag igen. Det är lite surt för oss, jag vill inte gnälla, men ändå har du fullt lag så har du större chans att vinna de här jämna matcherna, spelmässigt jämna matcherna. Vi släpper in Tony Sabel också. Välkommen, Tony. Tack. Kom tack. In lite närmare Patrik där så trycker vi ihop oss lite. Du, vad betyder den här segern för er? Jättemycket. Det är 3 nya poäng och det är ett jättekrig här på de matcherna som är kvar. Så vi måste ta alla de här segrarna för att dels säkra upp där vi ligger idag och sen få chans att kanske jaga framåt också. Men om du trycker på en punkt, vad är anledningen till att ni vinner den här matchen 5-2? Aggressivitet tycker jag. Jag tycker vi slår deras spelare ute i hörnen på väg in på mål jätteofta. Och sen engagemanget när vi får tillbaka så många spelare som vi har idag med alla de skador som vi har haft under en längre tid. Få en härlig energi genom hela gruppen tycker jag med mycket skridskoåkning, fart, närkamper. Och sen tycker jag att detaljer i försvarszon är bättre när vi hamnar under press. Även om vi har mycket kvar att jobba där, men jag tycker att det är bättre. Det skulle jag vilja trycka på. I andra perioder mår ni riktigt illa ute. Men jag räknar åt det 7-8 som ni bara lobbar ut pucken för att skapa lugnet. Det gjorde ni inte i de 10 första matcherna. Då skulle ni spela ur varje gång. Nej, men så är det ju. Alla lag, oavsett vad man heter i Allsvenskan eller Elitserien, så man måste känna av alltså, rytmen i matchen. Och är det så att man måste spela lite enkelt för att ta bort lite tid och lite luft för motståndarna, så ja, då måste vi också göra det. Vi får inte vara finare än så. Nej, men så är det ju. Jag tycker ni gör ju inte er bästa match idag, men ni har en högre lägstanivå just nu.
Ja, och det är det som är den stora skillnaden på oss själva idag tycker jag. Precis som du säger, vi har ändå en tuff period efter deras timeout där många gör det väldigt bra, men alla gör det inte. Utan då blir vi lite naiva. Eller naiva, vi gör det nästan 100%. Och då, det räcker inte. Och ska vi ta oss vidare härifrån så måste vi in där med allihopa. Men som helhet så tycker jag att vi gör en bra match. Inledningen är helt fantastisk idag tycker jag. Med Honken, Carlos och Jallestad där. För mig var det som när jag stod själv på läktaren och kollade på Djurgården för 10-15 år sedan. Det var full fart på grabbarna. Om vi tittar på ert läge nu, Patrik, ni är 8, en poäng efter Oskarshamn. Ni har spelat en match mer och det är bara 8 matcher kvar. Hur ser du på det läget? Nej, vi sa ju när vi hade mötet emellan tredje och fjärde runda att vi ska titta match för match. Inte kolla tabellen eller kolla för långt framåt, utan det är match för match som gäller och det fortsätter. Medan Djurgården borta är ingen lätt match. Och jag och Ragge sa att de hade mattelektioner. De är 29 år gamla, det lag, och vi är 23. Och det är typ det de lägger ut pucken istället för som vi då tappar pucken i egen zon. Så att vi måste bli lite mer ordentliga när vi lägger ut pucken ur zon. Vi kan också lägga icing, men det är sällan vi gör det. Vi ska göra det mycket, mycket oftare. Men du är sportchef också. Skulle det vara fiasko om ni missar playoff som du ser det? Nej, fiasko. Jag menar, vi är ett otroligt ungt lag. Det har varit en fruktansvärt spelarbyte i år. Det kommer vi aldrig mer att ha i Mora IK. Utan det ska vara stabilitet nästa år. Det har varit för mycket oro i truppen tycker jag i år. Om vi ser på Djurgården, när ni hade 3-0 så tappade ni upp till 3-2. Då gick sportchefen Charlie Berglund ur hovet. Han kom tillbaka sen i slutet då. Alltså, han kanske blev röksugen. Kanske han började med det nu. Nej, jag vet inte. Men vi tappar det. De tar en bra timeout där tycker jag. Där vi egentligen håller på att ta över matchen ordentligt. Få 3-1, och det målet, det händer. Det är hockey. Det blir ett hoppslag och saker och ting. Däremot så tycker jag 3-2 målet, det åker på samma grej som vi gjorde mot Almtuna borta. Vi hoppar med i spelet, det avgörande passningen, den sitter inte där den ska, så vänder den 3-1. Där tycker jag man måste värdera situationerna mycket, mycket bättre utifrån hur matchbilden ser ut. Stort grattis till segern och tack så mycket Patrik. Tackar. Jag antar att du håller på Djurgården nästa match när de åker till Oskarshamn på söndag. Absolut. Vi behöver alla djurgårdare vi kan få. Fick du till den också. Vi går till höjdpunkterna i den här matchen på Hovet. Fredagskväll, Hockeyallsvenskan med Oddset. Djurgården, Mora, Djurgården i de mörka dräkterna då. Och vi är i den första perioden när den här kampen framför mål renderar i 1-0. Och det är Timmy Pettersson, kaptenens andra mål för säsongen. Ja, Timmy Eriksson gör en jättebra frånmärning där. Har Mora överbelastat i box. Det är Ottosson står kvar och Åberg får ett drömläge. Han hinner sig både sikta och titta upp på allting innan han sätter den i tomkassen kan man säga. Han är väldigt bra form Pontus Åberg. Det var hans 10:e mål. Det var 2-0 ledning för Djurgården efter en period. Det följdes upp med 3-0 för detta Mora-spelaren Henrik Eriksson. Han stins Tim Eriksson. Ja, återigen Tim bakom mål, vänder och vrider. Hittar en klubba som sticker in och det är ingen sensation att det är Henke som har den. Men det var en snabb replik av Mora. Ja, verkligen. Och det är Johan Alcén som reducerat 1-3. Hans 6:e mål för säsongen. Det var bara dryga 15 sekunder mellan målen. Och det skulle bli mer. Mikael Zettergren är tillbaka i Mora. Här assisterar han Bäck och det är 2-3. Ja, det är ett gammalt radarpar som återförenas och trivs väldigt bra ihop. Och den här lägena får man inte ge de killarna. Och man får inte ge Djurgården 3-2 heller, för då blir det mål. Sörensen som var väldigt pigg tycker vår expertkommentator Leif Strömberg. Han styr in den här pucken i skuter. Ja, det är ändå Joners mål som plockar upp den från egen zon och serverar de här killarna i en 3-1. Och det var de illa ute i Djurgården, men det var lite matchavgörande. Och på tal om matchavgörande så när Carlos sätter 5-2 så dör ju matchen. Djurgården spelar av den på ett jättebra sätt och Mora är inte ens nära då. Och fansens nya favorit gör mål igen. Peter Kallos, hans 3:e mål, assisterad av Jimmy Ölvestad, 5-2 till Djurgården. Därmed så är omgången 43 komplett. Det var ju endast en match den här fredagskvällen. Och det var alltså Djurgården-Mora 5-2. Vi ger oss en tabell nu när vi är inne på slutspurten. Vi ska ju spela 52 matcher på Hockeyallsvenskan. Och Leksand, Södertälje, BIK Karlskoga har kommandot. Men Djurgården, de ger sig inte. Nej, det var som vi var inne på före matchen. De kommer göra allt vad som krävs eller vad de kan göra för att komma i kapp. Sen får de hoppas att de andra dippar lite grann. Och tittar vi på det andra sträcket så är det ju lite... Oskarshamn sitter i förarsätet nu. En match mindre spelad. En poäng i och för sig. Men det kommer att gå till det bitter den skulle jag tro. Och längst ner ser vi då att Tingsryd har 4 poäng till godo på Almtuna då för att undvika negativt kval. Så är läget i Hockeyallsvenskan. Den här matchen här på Hovet dömdes av Pierre Kilken som var i farten igår också i Västerås. Vad säger du om vi jämför matcherna?
Ganska jämlika. Det var, hade två ansikten igår och två ansikten idag. Det vände ganska bra. Det var mer fys idag än vad det var igår, kan jag säga. Det var bra fys idag. Moratränare Patrik Wien var lite irriterad över din nivå här. Han tyckte de fick alldeles för få utvisningar med sig i Mora då, för han tyckte att det var lite hakningar sånt från Djurgårdsspelarna. Hur tänker du kring det? Jag tycker de lägger fokus på fel saker och gnäller lite väl mycket i den saken. Det är det enda jag säger. Jag tycker inte att det är något speciellt. Men var det mycket snack tidigt ute? För du tog en misskontakt där på Patrik Andersson, såg vi i den första perioden. De började första nedsläpp. Det var så tidigt? Ja, i princip. Men hur låter det då? Nej, men de vill få med situationer varenda gång det trillar och varenda gång en tackling försöker de få med någonting och tuggar. Och till och med Djurgården märkte att de pratar för mycket. Då får man ta lite distans och gå ifrån en stund och ge dem tid och tänka över. Och de kom ut i andra och hade lugnat ner sig totalt. Så de tog det på rätt sätt. Men känner du att de saknar sin kapten kanske en sån här dag? Jag tänker Tobias Eriksson som har det där C-et var ju sjuk. Nej, det tror jag inte. Utan det var något... Nej, det tror jag inte alls att det var något sånt. Det kan inte jag säga i alla fall. En situation som jag funderar på där, Kilken, det var i början på matchen. Du dröjde väldigt länge innan du blåste. Det var en situation vid Picard. Jag tror det låg 8 spelare högt till slut och man tänkte att han aldrig blåsa. Och min fråga till dig är... Var det med tanke på det som hände igår där det blåste för tidigt att nu vill du vara säker på att han verkligen var blockerad? Ja, jag förstår. Nej, grejen är, jag ser ju pucken hela tiden. Den är inte ens blockerad när jag blåser den, utan jag är ju tvungen att blåsa för att det är för mycket spel. Nej, den ligger vid stolpen helt fri. Ja, okay. Han kom aldrig åt den, så jag blåste egentligen för att det inte skulle bli någonting. Det är ju 4 Djurgårdsspelare som ligger där, tror jag. Mm. Och ingen kom åt pucken, och istället då för att det ska bli något så blåste jag av. Så det hade nog inte med det att göra, men man lär sig av allting. Så är det ju. Ja. Men hur svårt är det att gå vidare efter en sån grej som igår? Hur mycket har man med sig det? Menar, nu visas matcherna på tv och alla ser ju ofta så fort man gör ett misstag. Alltså man får ju under match får man ju slå bort det direkt. Man får ta hjälp av linjemännen och hjälpa en alltså, psykologiskt att slå bort det. Sen får man analysera efter matchen lite grann hur man ska göra på annat sätt och hur man ska jobba lite grann. Nu blev jag ganska lurad igår kan man säga. Men, vi ser det här, det var alltså Västerås mot Södertälje. Ja. Det står 4-3 till Västerås när... Du blåser av och Robban Karlsson får in den här pucken i mål också. Ja, jag fattar att de blir sur. Men, hålla sig lite mer kall. Ja, för att försvara dig, du stod ju på andra sidan när du blåste och då trodde vi alla att den var 6. Sen kommer du ju upp på andra sidan målet när den är fri och då är du ju blåst för länge sedan. Ja, det är ju det att han ska ju blockera den normalt sett. Så det blir ju en situation av ingenting, känns det som. Men det blir så väldigt matchavgörande så att jag förstår att de blir frustrerade. Men du, det har varit lite snack ju. Fredrik Söderström och Oskar Sam var ju på det också efter en incident. Hur hårdnackad är du? Hur mycket bryr du dig av det som sägs och skrivs? Nej, ingenting. Ingenting. Du är norrlänning? Ja. Okej. Det bara rinner av. Ja. Är du nöjd med den här matchen då? Ja, det är jag. Det var en bra hockeymatch och lagen fick avgöra kände jag. Så att jag är nöjd. Tack så jättemycket för idag, Pia. Tack själv. Pia Kilken som alltså dömde den här matchen som Djurgården då vann med 5-2. Var det rättvist, Tara? Ja, det stod och vägde länge. Jag tyckte att Djurgården började jättebra, precis som Tony Sabel sa. Sen kom ju Mora in i matchen genom 2 rappa mål där, så det blev en riktig match av det. Och jag tycker Djurgården var illa ute innan de fick in 4-2. Mm. För att jag säger än en gång, Mora dominerade andra perioden och hade bra tryck. Men precis som jag pratade med Wiener om, jag tycker de saknar den här gestalten i mitten som håller ihop grejerna i femman. Va? Jättebra offensivt, men då blir de här misstagen i egen zon och spelvändningar och alltihopa som de bjöd på. Det var lite missavgörande idag, matchavgörande. Men jag tycker ändå Djurgården har en högre lägsta nivå. Ser man till hela laget så är de faktiskt... rakt igenom man tar alltihopa ett bättre sammansatt lag idag. Om de kommer tarna så stänger vi den här matchen. Men det är något som jag ser väldigt mycket fram emot som kommer strax. Vet du vad? Ja, jag vet det. Och jag har ju haft Daniel själv i laget. Och hans pappa är en trogen supporter. Och det är inte bara för att Daniel spelar utan han gillar ju hockey överhuvudtaget. Mm, det ska handla om låtar. Väsna alldeles strax. En hockeypappa som har följt sin son genom hela karriären. Spelar ingen roll om han har varit i Norge eller i Finland och spelat eller i Sverige. Han ser allt och Marie Hallman, hon fick hänga på honom när de åkte till i Leksand. Tjena Tobbe. Det var nära. Ja. Det blev lite 4-4, det var synd. Några bjudningar. Jag fick det bensin på. Men vi kommer igen på nästa match. Jaha, för fan.
Magasin Hockeyallsvenskan fortsätter direkt ifrån HV. TV10 och Viasat Hockey har visat Djurgårdens möte med Mora. Det blev Djurgårds seger. Man vinner 5-2. Kalush är en av målskyttarna för Djurgården som nu paddlar sig uppåt i tabellen. 4 är man nu. Imorgon då blir det mycket annat på våra kanaler också. TV10 ger sig in i snowboardvärlden och ni följer direkt på som är start 19.30 World Snowboard Tour är det som gäller direkt från Innsbruck. TV10 kommer hårt bevaka snowboarden, ger er alla deltävlingar ifrån den här touren. Mycket välkomna på det alltså 19.30, och så följer vi upp med NHL-studion därefter. Det är Colorado mot Edmonton. Men här snackar vi ishockey och vi ska ut på en häftig hockeyresa med Lothar Wessne. Och det är en man, pappa till Daniel Wessne, som är stjärna i Karlskoga förresten, som ni känner mycket väl. Hur skulle du vilja beskriva honom därför? Det är en jättehärlig kille. Det var en säsong vi fick förmånen att flyga när vi spelade i Superhandsvenskan över BIK Karlskoga. Jag kan berätta, då körde han materialbil. Vi hade de här norrgängen, Skellefteå och hela det där batteriet. Och direkt efter vi hade tränat den kvällen innan så körde han hela vägen upp med grejen och vi flög. Och det var ju att spara pengar då. Från Karlskoga till? Ja, till Boden, Skellefteå. Och så flög vi hem och dagen efter när vi tränade var hängde grejerna där igen. Och jag vet, en gång vi kvar eller spelade en match upp i Skellefteå och kom dit och vi värmde 8:30 på morgonen. Vem satt på läktaren då och drack kaffe? Lothar satt där, va? Satt och alltid positiv människa, så att jättehärlig människa. Vad är dina minnen av Lothar Wessne? Nej, jag hade ju Daniel i A-junioren i Färjestad i slutet på 90-talet där, och han har en annan sida också. Han gillar att plocka kantareller. Aha. Så han frågade mig, gillar du det? Ja visst, sa jag. Då kommer han med en hel bärkasse kantareller till mig. Så att han har många strängar på sin lya, den mannen. Ja, det är framförallt en lite annorlunda hockeypappa då, som följer sin son Daniel som är 31 år. Han har ju spelat i Norge också, spelat inline i Finland. Det spelar ingen roll var han är, så är Lothar Wessne på plats. Och på plats i hans bil, där fick vår reporter Marie Hallman hänga med. Häng med på den här hockeyresan. Ja, det har ju följt mig från min ungdom att jag har varit idrottsintresserad först och främst, och sen har det väl även varit det att jag vill följa med mina barn på deras äventyr, och det har ju varit sen de gick i knatteskolan, kan man säga, och så har jag följt med hela tiden. Hur, vilken är den roligaste resan du har gjort så här långt? Ja, den roligaste och mest dramatiska, det var ju när det var inline hockey i VM i Finland. Det var en resa utav dess like. Vad hände? Ja, jag skulle ju åka dit till Kopio i Finland, och jag skulle åka med båten över till från Stockholm till Åbo. Semestertider, fullt. Jag fick en plats uppe i Sundsvall och skulle åka över till Vasa. Men stressigt som det var så kom jag ju för sent där med. När jag kom upp i Sundsvall på vägen, då la båten ut. Så jag drog över Haparanda och ner till Finland och kom en 20 minuter innan kvartsfinalen, och där tog vi VM-guld sedermera. Men lite en nätt omväg på hur många mil då? Ja, det var över 200 mil. en omväg på 200 mil alltså, ja. Men det stoppar inte dig riktigt? Nej, aldrig. Men vad tänker du på i bilen då när du sitter och åker dessa mil efter mil? Jag tänker inte så mycket, jag lyssnar på så fin musik. Det är så många fina kanaler och jag har fått så många favoritbitar jag lyssnar på. Vad är favoriten i bilen då? Idag är det nog Magnus Uggla som sjunger om sin far. Den spelas ju ofta och den är jättefin. Mot Leksand. Man känner den när man har en arvinge med och på den här nivån också, då, så är jag jättestolt. Både jag och mamma hans är ju med i bakgrunden, så att han uppskattar nog att vi finns där för alltid, och även när det går dåligt framförallt också, om det känns tungt, han är sjuk eller någonting annat, då finns vi alltid där. Pulsen börjar stiga och det är skönt att vara här. Var under 18 snöiga milen bakom oss. Ja, det gick lätt som en blätt tycker jag.
lite flapp då. Tjena Tobbe. Det var nära. Vi bjöd lite 4-4, det var synd. Jag fick till bensin på. Men vi kommer igen på nästa match. Men nu är man förbannad idag då, men det, ja, det är klart att det är kul. Det är hans intresse. Och både min mamma och pappa har alltid stöttat mig till 100%. Och det är klart att det är viktigt. Man känner sig trygg. Liksom, så de ställer alltid upp om det skulle vara någonting. Och det spelar inte om det är hockey eller vad det är. Så, ja, man blir trygg av det. Skulle det kännas konstigt om han inte var där? Ja, det händer väl inte så ofta, men det skulle jag nog göra. Vad ska man säga om det här egentligen? Nej, jag vet inte. Galenskap kanske en del kallar, men heller har stort hockeyintresse. Eller stor kärlek kanske? Ja, det kan vara så också. Så, där får vi göra så. Ja, jag bara börjar ratta hemåt nu då. Ja, det är som vanligt. Om du jämför den Daniel som du började följa när han var liten och den Daniel som han är nu, hur är det? Ja, han har ju alltid varit helt levrad och han har i sig en vinnarskalle och jag tycker jag känner igen mig lite. Jag var kanske inte så het som Daniel är till humör så där och kanske mammas drag, jag vet inte. Men... och ja... Det är svårt att säga, men vinnarskalle, det har både han och jag. Ja, en annorlunda hockeypappa. Vad härligt att se också. Det går bra för sonen också. 33 poäng har han gjort, Daniel Westner, som verkligen leder vid Karlskoga. Ja, jag skulle vilja säga att han verkligen leder sitt lag. Och det gör han nu och skulle han göra ett fantastiskt jobb. Det låter Vesne där alltså. Ni kan se den här intervjun sen på viasatsport.se också, där ni hittar alla höjdpunkter från allt som vi visar naturligtvis. Nu ska vi visa Viasat 5:an som vi tar ut varje vecka med de bästa spelarna och den bästa coachen. Samarbete med hockeysverige.se. Jag börjar med målvakt Galbraith i Oskarshamn. De har spelat väldigt stabilt, en stor orsak till att de har kommit över det där sträcket nu. Mitell i Örebro har kommit igång. Eller värvar just i som powerplayback och nu har fått ordning på hela laget och då visar han också sina kvaliteter. Och så har vi en Oskarshamnspelare till då, Lindar, som också har spelat väldigt, väldigt stabilt här när Oskarshamn ångar på och tar den där sista platsen som de tror och vill. Ja, Mattias Granlund här, det är en Oskarshamnsforward. Tycker coach Söderström säger det bra, han bara kör och han har otrolig arbetskapacitet och en fin framtid framför sig. Michel Raffel här, han har ju visat hela säsongen hur bra han är och han gör allt ifrån att han backcheckar hårt till att han gör shorthandmål och han har en stor roll i Leksand. Pontus Åberg, Djurgården här som jag har sett ikväll, håller jag nog som, just nu som en av faktiskt ligans bästa ytterforwards som också med den här åkningen när han kommer åt sitt skott oftare och oftare för varje dag som går, så han kan bli en NHL-spelare, det är vad jag tror. Ja, heta spelare Granlund gjorde ju hattrick för Oskarshamn för 2 matcher sedan och så fick han nytt kontrakt samma dag där också, gjorde hattrick mot Mora. Ja. Men de här ska naturligtvis ha en coach också, vem ska coacha dem? Ja, det är väl Fredrik Söderström då som verkligen har tagit tag i grejerna efter en liten svacka och fått rull på grejerna igen och fått med sig spelarna och har de 3-4 raka nu va? Mm. De vann mot Södertälje då förra fredagen som vi visade på TV via Satt Hockey. Fredrik Söderström andra veckan som han får den här utmärkelsen då i Oskarshamn. Veckans coach. Ni läser om detta på hockeysverige.se naturligtvis. Titta på TV, det gör ni hos oss. Där följer ni höjdpunkterna och det är många som kommer till er. Framförallt imorgon NHL. Vi visar alla matcher på TV10, så är det studio på lördagar. Och nästa match det är imorgon då Colorado mot Edmonton. NHL-studion öppnar upp 21.00. Premier League söndag, fotbollsgodis City mot Liverpool. City 2 i tabellen mot Liverpool som är 7:a söndag 16.30. Visar vi den matchen på Viasat Fotboll. En annan sorts av fotboll är Super Bowl 47. Är ordningen på Super Bowlen när vi visar NFL och det är final söndag 23.00. Studio och matchen visas naturligtvis en av årets höjdpunkter direkt på TV10 alltså. Vad var höjdpunkten den här kvällen? För mig tycker jag det är, Harald sa så här, försvar är bästa anfall inför tredje perioden. Det tycker jag Djurgården visade, att man satt en hög press och den pressen man satt fick man inte fast, så hade man med sig den farten hem. Så man styr matchen i tredje perioden med en järnhand när man leder och man går hela tiden
för nästa mål, och det tycker jag är häftigt. Och en annan höjdpunkt kommer bli podcasten som kommer ut där Harald Lyckron och Leif Strömberg hyllar domarna i Hockeyallsvenskan. Ja, vi ser ju med lite andra ögon nu. Vi var inte så färgade, men jag tycker ändå att du gör ett riktigt bra jobb. Och som jag sa, det är att nivån har höjts sen de fick det inlärningsåret. Det var svårt det året, vi plockade upp en massa domare när det blev tvådomarsystem i elitserien. Men jag tycker det återhämtar sig bra nu. Det snälla killar ni två. Ni kommer naturligtvis hålla koll på Axa Sportcenter imorgon. Södertälje mot BIK Karlskoga. Då är Lotta Wessner på plats för att följa Daniel Wessner. Vi följer hela 15.55 på Viasat Hockey. Där det redan i natt blir mycket NHL-hockey naturligtvis. Det är 7 stycken matcher, 0-1-35 Detroit mot St. Louis. Men från Hovet så lämnar vi med att konstatera att Djurgården har besegrat Mora. 5-2 blir det. Stort tack och jättekul att ni har varit med oss. Vi ses imorgon igen med NHL-studion.